Hej alla och välkomna till en helt ny video här på min kanal. Idag ska vi spela lite Roblox, så vi sätter igång. Så där ska vi. Och det här är min kompis som jag ska spela med. Vi ska spela något spel. Okej, här är min kompis. Eller kompis, ska jag inte säga att han är. Nu ska vi skriva. Vänta. Ja, nu får jag väl gå. Jag har aldrig spelat här, men... Vilken bil? Det var det. Okej. Ska vi se vad som händer? Här är ingen. Vart är jag? Ja, jag är då. Vart är han? Där. Bangbro. Ska vi gå ner här igen. Ja, nu går jag så helt fel håll tror jag att jag gick, men... Okej. Ska...
Vi. Och vart försvann han? Men Rona kan köra den här. Nej, det kan jag inte. Men vart är han? Där. Vart är han? Där är. Okej, vart ska vi? Häråt. Kommer fler ben. Vart ska vi? Ska vi köra här igen? Okej. Okay. Där var vi låst där. Måste vi leta efter han? Där är han. Jag jagar han. Där är han. Hallå! Ska vi se om det här fungerar för mig. Ja, där är det. Där dog jag. Ska vi leta efter han? Det är han. Sätt mig. Så. Haha, lol, lol. Okej. Oj, oj, oj. Det är väldigt bra musik. Så, nu funkar det. Okej.
kunde inte gå. Men där kunde man gå. Hello. Var står det? Och vart försvann han nu? Hallå. Är det han? Är det han? Ja. Det är han. Det är han. Vad ska är det här för foto? Är det en brandbil? Ja, nu ska vi ut. Där flög han. Bort. Får vänta på han. Vart kan han vara? Det var inte han. Det där tror jag var han. Nej, han åker ifrån mig. Här har du en annan. Men där är han igen. Han måste alltid försvinna. Eller åka iväg. Vart är han? Där är han. Ska vi hoppa i bilen? Nu ska vi någonstans. Okej. Nu har jag rakt fram, ja. Är det is? Ja, där. Nu ska vi tillbaka igen. Eller är det spår efter? Nej, det blir det inte. Framrutan efter oss. Ja, jag håller med. Det är dumt. Nu måste jag tillbaks. Mm.
tid. Ska vi där då? Jag vet inte om man kommer in utan att betala. Man går här. Det här ska nog bli det sista där. Det funkar inte. Ja, det fick bli det sista. Så. Tack för att ni tittade på den här videon. Och hej då.